skall jag framsjunga en visa om en mig som kommer att väcka förstämning hos dig. Den börjar med kärlek i berg och i dal och slutar med våldsdåd och rutten moral. Där växte i dalen två blommor en dag. Den ena var vacker, den andra var jag. Den tredje i fjärde belysning tog ut. Den femte i sjätte tog kärleken slut. Vi byggde en hydda på alptoppens snö. Där skulle vi leva, där skulle vi dö. Åtminstone jag, detta framstod med skräck när jag blivit utlåst 5 nätter i sträck. Var morgon hon pekade mot alpernas topp och sade, Akvingal, vill du kila upp? I dig några mänskliga fötter kan nå och plocka en alperos och ett mig eller två. Det verkade misstänkt att hon ville vara så ensam i hyddan var eviga dag. Så istället för att leta blommor i snön jag stannade bak hyddan och spejade i lönn. Då slank genom dörren en Sankt Bernards hund och efter slank Sankt Bernard själv om en stund. Där satt de och hånglade och drack och dö vi och jycken med kaggen om halsen slog i. Då sprängde jag alphyddan med dynamit. Det ekade länge och doftade sprit. Sen grät jag en tår under stjärnornas tak. Ty visst var det synd på sån prima konjak. Moralen i visan är kort och burdus. Låt bli att på alptoppar bygga ditt hus. Förlita dig ej vid systemleverans och helgon ej heller på ombud med svans.